Hej allesammans och välkomna till en pass här på min YouTube-kanal. Idag så tänkte jag bara spela in ett litet stretchpass. Bara lite random övningar som jag gör för att värma upp kroppen och sträcka ut lite. Det är nämligen så att jag är jättestel själv i mina baksidor och i axlarna här, så det kommer bli fokus på det. Så häng med verkligen. Jag tänker att vi börjar med att bara... Ja, ni ser ju hur stilt det är här. Ja, checka hur det känns tänkte jag göra. Men det är liksom... Ja, ni ser ju hur stilt det här är. Jag brukar kunna liksom... lägga mig nästan. Jag vet, är i alla fall här. I vanliga fall. Men... Ja. Så att vi börjar med en... stående stretch istället, så att jag, när jag gör den här så brukar jag sträcka ut armarna och sen så brukar jag fälla ner och försöka bara hänga lite här, och då brukar jag köra några såna här när jag är liksom ganska böjt i knäna, och sen några när jag är ganska rak, och sen liksom brukar jag gunga lite fram och tillbaka. Jag står inte bara stilla, utan jag liksom sjunker ner, kanske sätter händerna under fötterna och försöker trycka ifrån, och sen så låter jag bara kroppen hänga, skaka loss lite, sen så kanske jag gungar fram, sätter ner händerna och liksom så här, så att jag inte bara hänger. Visst, det är djup också, men jag gillar när man liksom får, när det blir lite aktivitet liksom. Nu börjar jag känna att det börjar hända någonting här, jag kommer ändå neråt. Men det är ganska stelt fortfarande, det är inte jätteskönt det här alltså. Men ja, skam den som ger sig. Jag brukar också ta och sätta mina händer på armbågen över huvudet. Och sen så brukar jag göra små cirklar. Det här är mer överkroppsstretch då, men det behövs också då. Det är väldigt stelt överallt på den här kroppen just nu. Kan vi göra tre varv åt varje håll. Och sen så kan man sjunka ner igen. Nu kan jag ändå rulla fötterna, även om jag har hyfsat raka ben här. Så det är ju framsteg. Och så sitter jag lite och sjunker ner, gunga lite på fotlederna, gunga lite fram och lite åt sidorna, pressa lite. Det här är ju övningar och sådär som jag brukar göra, inte liksom i någon speciell, vad ska man säga, ordning. Men det är ändå övningar som jag brukar göra. Om man är värma upp på gymmet och när jag ska köra pass hemma eller om jag ska köra ett yogapass, så brukar det här övningarna vara en del av det passet. Vi ska testa och se hur det känns nu här. Ja, men titta. Bra ändå. Det är fortfarande inte så jätteskönt, men det gick i alla fall under istället för att bara komma hit. Det måste vi ändå ge mig. Så nu är det här ju inget liksom yogapass på det sättet, men det här är ju ändå rörelser som jag har med i de passen liksom. Och den här, så brukar jag ta benet, sätta det så nära som möjligt, så krama om knät. Om jag har höger benet fram, eller krama om det liksom, så är det vänster armen, så krama om benet. Och så vrider bak. Och här är det inte huvudet och nacken som ska vrida, utan det är liksom själva kroppen och sen huvudet. Det är liksom bara en del av det här, så jag fortfarande sitta och kolla framåt eller åt sidan eller bakåt. Det är inte nacken som ska ta smällen eller vad man ska kalla det där. Det ska liksom inte streta i nacken där. Speciellt om man känner sig lite stel och så. Det är inte det som är meningen. Sen så kan man ta och sätta sina ben lite bredare som ett V. Och sen så kan vi försöka ta och nå lite fram och tillbaka, gunga lite. Jag håller inte på fisen, utan det är golvet. Så, mina fötter drar
dras mot. Sen så om man vill så kan man ta och stanna till lite här. Nu vill jag att ni tar och böjer ena benet och sätter foten mot låret. Och sen om ni har höger ben utsträckt så kan ni ta och böja upp det lite först. Och sen så tar ni höger handen så sätter ni foten, handen på foten, på utsidan av foten. Och sen så tar vi och trycker ifrån lite här. Och den här stretchen ska ju kännas lite mer här. Så kanske inte är så mycket benet. Nu känner jag jättemycket benet ändå för att det är så himla del. Men det är liksom utsidan av armen och skulderbladet som det ska liksom kännas lite i. Så här brukar jag både sitta statiskt och sen pressa lite. Och då kan man sitta ganska nära om man vill också. Man får liksom känna vart det känns bäst och skönast. Och det här är ju övningar som jag tänker att det ska inte kännas så himla tufft att göra. Utan det här ska vara mer så här uppmjukande övningar. Vi tar och byter sida. Utan det ska liksom kännas lite mer behagligt men ändå få röra lite på sig. Nu börjar det redan kännas bättre i, liksom, i kroppen tycker jag. Vi tar och samlar ihop kroppen och sen så jobbar lite med överkroppen. Och då brukar jag börja med att bara sträcka upp armarna. På olika sätt och sen liksom jobba på olika sätt, sveprörelser, kanske rulla armarna bakåt, oj. Bara för att liksom få cirkulation. Ofta så handlar det om att musklerna bara inte används och blir stela. Liksom. Då behöver man ju få blodcirkulation in. Och sen kan vi ta huvudet lite försiktigt. Och sen så kan vi ta händerna på knäna och bara skjuta bakom. Höftklaven. Och sen tvärtom, skjuta fram bröstet, jag skjuter lite huvudet lite bakom. Härligt, jag ska ta och lägga mig ner. På ryggen och krama om knäna. Kanske rulla lite sida till sida. Och sen så gillar jag den här, tack jag fastnar länge. När man tar och lägger ut armarna i sidan. Och fäller ner benen. Så ena, eller benen kommer på ena sidan och så tittar man åt andra hållet. Det här tycker jag är så skönt. Speciellt, det här är en av de övningar som jag kan göra ganska länge. För att visst, det känns bra bara efter liksom några sekunder, knaka till lite och släppa lite. Men om man ligger kvar länge så blir det liksom som att musklerna slappnar av ännu mer och liksom mjukas upp. Jag vet inte, jag gillar den här. Andra sidan. Den här kan man göra jättemånga olika varianter. Man kan köra raka ben. Man kan ha fötterna bara nära här och fälla. Det får man ju känna liksom vilken variant man själv vill ha just den dagen eller vad man tycker om. Det finns liksom inget rätt och fel, tycker inte jag. Utan det här är ju mera vad man själv tycker om. Och sen en övning som jag också brukar göra är att bara stå i bryggan några sekunder. Och då sätter jag fötterna så nära som möjligt. Händerna i huvudet och så pressa upp. Och det här vet jag. Det är en övning som inte så många kan göra. Men jag gillar den. Så jag brukar göra den som övning. Och detta var det som jag tänkte göra nu. Jag brukar också göra lite så här. Ja. Handledsuppvärmning. Lite alla möjliga. Jag har flera videos med flera övningar på YouTube. Men det var detta som jag tänkte göra idag. Hoppas att ni tyckte om det här. Tryck gärna på tumme upp. Och glöm inte att prenumerera. Så kanske kommer fler sådana här klipp. Ha det så bra. Hejdå.